Det är lite skumt ljus här inne, men jag hoppas att du ska kunna se mig ändå. För att jag tänkte att jag skulle göra en uppdatering kring inomhusodlingarna och odlingarna utomhus när det gäller odla i mars. Det här är ju en videoserie som jag gör månad för månad där jag visar vad som händer i min trädgård och odling varje månad. Och om du och jag inte känner varandra så heter jag Lovisa och jag har den här kanalen Glädjens odling där jag pratar om odling i min trädgård i zon 5 men snart 4 i Sverige. Och jag har den här kanalen för att jag vill informera, intressera och inspirera dig till ett liv med mer odling. Och jag tänkte idag att jag skulle plantera om mina lilla Lise här. Det är ju kruktomater, fönstertomater som har vuxit sig stora. Och de behöver ha lite mer jord i sin kruka helt enkelt. Nu börjar det till och med komma tomater här. Och den kommer ju grena ut sig sen så småningom härifrån varje liksom blad. Par. Den kommer inte bli så värst mycket högre utan sen grenar den ut sig. Så den ska jag plantera om. Och då sätter jag dem i sina slutgiltiga krukor. Och de här är 13x13x13. Och sen så kommer jag ha dem på sån här fönsterbrickstråg. Som jag kan ha några krukor i varje så kan jag ha dem i fönstret stående för nu börjar det bli så pass ljust ute så att nu så räknar jag med att de ska kunna klara sig i att stå i ett fönster utan att stå under belysning för att det blir för tajt emellan lysrören och mina hyllplan nu i den belysningen som jag har. Så nu får de ställas i fönstret men då tänker jag att jag liksom skiftar vilken sida som står mot solen lite då och då så att de inte blir helt krokade mot fönstret där. Så det ska jag fixa mig idag. Sen så tänkte jag att jag skulle visa. Sen var det ju så att jag sådde lite paprikor och de grodde aldrig trodde jag. För jag har inte haft undervärme på de här paprikorna så jag sådde de här. Nu är det lite mögligt så här på toppen på jorden men det är ju ingen fara. Men de har ju faktiskt grott och kommit igång. Det gjorde de precis efter att jag sådde den andra omgången av paprika. Så de här är ganska så små om man tänker på att det är slutet av mars nu. Egentligen hade jag väl velat ha ungefär en sån här planta vid det här laget. Det här är ju mina chili. Det här är den som heter Hot Lemon. Ja, ja. Men de här behöver i alla fall planteras om för de kan inte stå i de här små pluggarna längre utan de behöver ha krukor. Och sen så sådde jag ju en till omgång med paprika då. Där sådde jag i såna här små pluggar med kokosfibrer och torv. Men de har ju inte kommit alls långt. Däremot så har det grott flera stycken i varje plugg så jag måste faktiskt gallra det här och klippa bort någon av dem när den växer två i varje här. Så det behöver jag fixa mig idag också. Men först och främst ska jag plantera om det här lilla Lise. Det blir bra sen när jag flyttar till nya huset för då så kan jag ha min odlingskällare igen så slipper jag bära upp allting till huset och plantera om i köket. Det gillar jag inte riktigt. Där har vi den. Jag tror att den ska klara sig utan ett växtstöd faktiskt. Jag har en planta som ser väldigt annorlunda ut i jämförelse med de andra här. Det ser du jättetydligt. Och det beror på att när den växte så själva toppen gick av på den. Jag vet inte om det var katten eller någonting som hade gått emot den. Men det var ingen topp på den i alla fall. Så den har bara jobbat med att grena ut sig. Så den har blivit jättebiffig här. Men det är därför. Så det är ingenting att det är en annan sort eller så. Utan den har bara blivit avbruten i sin växtprocess här. Lite grann och vuxit på ett annat sätt. Det här med att plantera om och plantera om kan man ju tycka är ett ganska så tidsödande projekt. Man kanske vill hellre stätta liksom allting i en stor kruka direkt. Men det finns ganska många nackdelar med just det att plantera i en för stor kruka. Det är en bra strategi att gå upp en storlek i taget. Och de här teorierna kring varför det skulle vara dåligt att göra på det sättet, att sätta allt i en stor kruka från början, det gjorde jag en video på i förra året som jag länkar här i slutet. Så kan du titta på den om du är intresserad av anledningar till varför man gör just det. Och sen så för att göra sån här tv-övergång då så ska jag visa bara hur jag planterar om de här paprikaplantorna här.
En annan sak som jag borde sätta igång med här inne, det är att jag borde vattna på min jätteverbena, den som jag övervintrat i källaren. Och även mina dahlior tänker jag att jag borde väcka, det är väl hög tid för det nu. Det här året blir lite konstigt i hur jag... känns inte som jag har riktigt kontroll över alla processer som jag brukar ha när det blir så mycket med flytt och så där. Jag hade också kunnat starta upp en del sådder i det nya huset, men just nu så har jag ingen värme på där och då funkar ju inte det heller. Så jag är lite i mellanlandet just nu i hur jag ska göra. Här har paprikan som heter Extasa i alla fall fått en ny kruka, så ska jag inte glömma att märka upp de här också. Här har vi också lite av den här kärleksörten som jag har tagit och satt i vatten. Den har börjat växa på fint här tycker jag nu. Ja, det börjar faktiskt bli vår i trädgården nu. Jag ska titta till lite grann här i rabatten. För jag ser saker som gör mig väldigt glad. Oj, nu blev det blött. Ger. Sht. Kitty. Okej, så det jag skulle visa var i alla fall att här kommer ju tulpanerna som jag satte i höstas. Och här är kärleksörten också som tittar fram. Den som jag gjorde planter av förra året då. Sen har vi gräslöken här som vi tittade på förra gången. Som också har kommit en ganska bra bit. Och sen är det andra perenner som också har börjat skjuta fart här nu. Det här lilla gröna strået har jag funderat på vad det här kan vara, men jag tror faktiskt att det är en salladslök som har lyckats övervintra här. För att så här ser vitlöken ut nu. Så nu börjar man kunna se den riktigt bra. Då har vi ju det här med att jag ska flytta då, va? Så att snart så ska allt det här rivas upp och flyttas till zon 4 istället för 5. Och jag kommer flytta med vitlöken, jag kommer flytta med perennerna, jag kommer flytta med tulpanerna. Och det här ska jag försöka filma också och dokumentera. Vitlöken är det inga problem med, jag har gjort så här en gång tidigare. Det var ett år när jag byggde om trädgården, jag tror det var där 2018. Där jag gjorde mina upphöjda bäddar och skulle göra en annan grej där. Då tog jag bort pallkragen där jag hade satt vitlök. Och så flyttade jag vitlöken. Så jag tog helt enkelt upp själva vitlökarna och planterade dem på ett annat ställe. Och det gick jättebra. Så det är jag inte alls orolig över. Det kommer funka bra att flytta dem. Lite annat är det ju med tulpanerna tänker jag. Men jag tror att jag ska sätta tulpanerna i en kruka nu då. För jag har ju satt jättemycket tulpaner i den här rabatten. Så jag tror det smidigaste blir nästan att jag sätter dem i krukor istället och så hoppas jag att de inte tar allt för mycket skada av den uppgrävningen. Perennerna måste jag också gräva upp och flytta och det kan jag sätta utanför dörren på det nya huset, för där finns det två rabatter som jag tänker att jag bara får trycka ner allting i. Jag har ju ingenting färdigt där. Alternativt är det att sätta det i någon av pallkragarna så länge och att de får sitta där under tiden, under våren och kanske sommaren också innan jag hinner ta tag i det där med rabatterna. Men en annan sak som jag är angelägen om, det är ju att flytta 4 stycken pallkragar så att jag kan komma igång med odlingsstafetten, och det ska jag göra i april nu då. Jag brukar ju komma igång med det i mars redan. Om du tittar på de videorna om odlingsstafetten, och jag kan länka dem i slutet av den här videon också, så har jag sått ganska tidigt de andra åren. Men i år så tänker jag då att det blir en sådd i april som gäller. Så det ska jag försöka ta tag i så fort jag hinner och kan. Sen ska ju även det här växthuset flyttas och som du ser så har jag liksom lite nonchalerat detta. Jag skulle behöva vattna på spenaten så att den hinner växa till sig. Men samtidigt vet jag liksom inte om jag gräver ur växthuset redan kanske nästa vecka eller så. Då är det ju ingen idé. Jag bryr mig inte om att rädda själva spenaten där. Däremot den här vinterpåklacken, den tänker jag att jag ska försöka ta jordskiktet här. De här plantorna kommer jag inte kunna rädda vid flytten. Men däremot tänker jag att jag tar jordskiktet här, för det finns jättemycket frön av vinterpåklack i den här jorden. Och så sprider jag ut det i växthuset när jag... Hallå? Det är inte okej.
Så sprider jag ut det när jag har gjort i ordning bäddarna i det nya växthuset då, eller där växthuset ska stå. Du ska inte kissa där. Det händer inte. Där ute. Nej. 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 Men nu börjar ju vädret också bli så pass bra så att man kan vilja vara ute. Jag är bara ute i sån här hoodie idag. Och det funkar faktiskt ganska bra. Så att nu är våren på gång. Nu blir det härliga tider. Och förhoppningsvis ska jag kunna vara ute och odla en del också. Men det kommer väl bli lite sparsmakat just i början av säsongen här. Sen vad som gäller sommaren och så. Så kommer det bli en del direktsådder och sådana saker. Jag kommer inte kunna hinna att liksom förkultivera allting, för annars skulle det varit igång redan i källaren eller någonstans inne i lägenheten nu, att liksom förodla olika saker. Men det får bli direkt sådder i år, och så får vi klara oss på det, och så kan vi satsa med nya tag och en renoverad odlingskällare nästa år, tänker jag.